Göteborg! Marco Harrius ska gästa här på mig. Som ni förstår, kvällens andra gästartist. För den stora, stora, stora äran. Vi har aldrig sjungit tillsammans förut. Och det är någonting som jag har velat göra väldigt länge, men det har bara aldrig blivit av. Så det är för oss en stor ära att få presentera från Enskededalen, Enskededalens Queen of Soul, Lisa Nilsson. Yeah.
not leaving you. Ja, nu blir du inte av med mig då. Som en igel här kommer jag att stanna. Hoppas vi. Tack snälla!